end of bad things. Thank you.
du kör som en dåre ibland. Vad? Ja, det var ett skoj. Ett skämt. Ja, vi ska in där sen, vi vet. Försöket på Donald Trump, men igår alltså så visade han upp sig på konventet. Hur var stämningen på plats? Ja, men man kan väl nästan beskriva det som någon form av väckelsemöte kanske. Alltså Trumps kärnanhängare brukar ju vara enormt härdivna, men nu nåddes det nya höjder. Nu kör de mot enkelriktat, de åker ner. Ett stort bandage över sitt ena öra. Jublet nådde. Men du ser väl pilarna i backen? Man började också nästan genskalera fight, alltså slåss. Jaha, sen jag tänkte att du ställer oss. Ja, eller så tar du där borta. Du själv efter, där? Ja. Och kommer du i skymundan liksom? Som gjorde det där, men det var inget tal, utan satte sig bara på någon form av hedersläktare tillsammans med delar av sin familj och sin nya vicepresidentkandidat J.D. Vance, men också den före detta Fox News-programledaren. Hej på er! Tjena! Kenosh! Pappa! Hej på dig! Nu ska vi se. Ludvika, Byggmax. Elgiganten. Jysk. Fordonsbolaget. Stadium Outlet. Plantage. Vad har vi mer här? Coop. Klotis. Biltema. Maserfrakt. Berg. Där. Ser läckert ut. Där borta kanske. Där borta hade vi några. Stora. Kolla, har den jättebamsingen där. Och så lång zoom så att jag kan knappt hålla kameran still. Sådär. Var det de där vindkraftverken, eller vindgrejerna du filmade förut? Ja. Attans. Passing through.
föroreningar efter honom. Badande sker på egen risk. Såklart. Här fanns det toalett. Och här fanns en större toalett. Badplatsen. Nej, Keso är inte välkommen. Och här har städfåglar i Ludvika. Okej. Och våran toalett for tonight. Show! Wow. Here we go again. Blinga 8-10 000 steg idag. Kan köra lite beachvolleyball kanske. Fotbollen fick jag inte med mig heller. Där borta står vi. Jaha. Här var det smidigt då. Mm. Välkommen till Skutan. Okej. Okay. Här går det att fylla dricksvatten. Koppling finns. Ta med slang själv. Jaha. Latrintömning och gråvatten är ett. Slang för att spola. Inte dricka vattnet. Nu rullar in en plåtis till. Komma fram prime. Hur går det där inne? Kanoners baboons. Hej, Kianos! Hej! Va? Kommer du in där? Ja, ja. Snart tums. Jaha, tumbrödsrulle. Gaspis. Vad gör du, älskling? Grillar. För en gångs skull. Det är mysigt, Genos. Jag är jättemysigt. Det är jättemysigt. Oh, just det. Sa jag det? Komma fram prime.
fall. Jag har första resan. Typ 48 timmar. Har vi varit iväg? Hur känns det? It's great. Första färden. Rock on.